Hej och välkommen till en ny video. Och för er som aldrig varit här så heter jag Saga och jag fick min cancerdiagnos för ungefär ett år sedan. När Saga var i 15-årsåldern började hon få svåra smärtor i ryggen. Och efter flera undersökningar på sjukhuset kom det tunga beskedet. Hon hade en elakartad skelettcancer. Jag kände mig väldigt rädd. Jag kunde inte sova själv på en månad, tror jag. Hon påbörjade både cellgiftsbehandlingar och strålning för att minska tumören. Jag har nog aldrig mått så dåligt hela mitt liv. Men jag hade ändå den inställningen att okej, jag får cellgifter och sen så blir allt normalt. Men trots att hon genomgick många behandlingar så gick det ändå inte att få bort tumören. Min tumör sitter i bäckenet och sträcker sig upp i ryggraden. Och om man skär bort min ryggrad, då slutar min kropp fungera. Jag kommer aldrig sluta kämpa förrän jag tar mitt sista andetag. Liksom. Och till slut kom beskedet som Saga och hennes familj hade fruktat. Läkarna kunde inte göra något mer. Alltså det första jag tänkte på när jag fick beskedet, det är väl att jag får inte se när mina syskon växer upp och får sina barn. Mina fina syskon som jag älskar, att jag inte får växa upp tillsammans med dem. Det är väl det jag sörjer mest, tror jag. Just nu så finns det ingenting man kan göra. Jag väntar i stort sett på att dö bara. Något som har hjälpt Saga oerhört mycket genom den här tuffa tiden är att blogga om sin situation. Att som tonåring drabbas av obotlig cancer. Min cancer, den ska skrikas om. Den ska synas och se hur skit det är. Trots Sagas enorma kämparanda blev det vissa dagar ändå väldigt tufft att stå emot dödsångest och smärtor i kroppen. När jag ligger där och bara skriker, hyperventilerar, gråter. När jag då ser min mamma som försöker hålla om mig och krama om mig. Det är mig så ledsen att se. Min mamma var så ledsen med mig. Att se hur de lider för att jag lider. Jag kan inte trösta mitt barn från där. Att se henne, såna ögonen bara skriker, låt mig dö. Jag orkar inte mer. Saga hade en stark önskan att få dö hemma. Men den sista tiden blev det för svårt att behandla Saga i hemmet. Hon skrivs in på hospice för att få hjälp med maximal smärtlindring. Det är som att komma till dödens väntrum. Men här ska man inte vara när man är 17. Jag har verkligen så här stretat emot. Bara, nej, men jag vill verkligen inte dö. Men på något sätt så har smärtorna fått mig att känna att det kommer bli skönt på något sätt. Den låt jag skulle vilja ha på min begravning är Beyoncés låt I Was Here. För att hon vill ha gjort någonting för världen. För att förtjäna en plats för evigt. Den 30 juli i år somnade Saga lugnt in. Hon blev 17 år. Det blev en ljus och fin stund i kyrkan. Att se så många människor i domkyrkan, det gör mig så glad, stolt. Det var ärofyllt. Jag är så stolt över min dotter, vad hon har skapat. Påverkat så många människor. Att jag fick en sån tjej. En så fantastisk fin tjej.